sitter och redigerar dag 4. Hela tiden va? Ja. Det var det för? Ja. Bra. Ja, jag tror att vi är säkert om. Dra i snöret. Ser du snöret? Dra. Här får du min steak. Den släcker jag den. Eller din steak. Ja. Eller nej, den också. Jag är nice. Ja. Vad säger du? Det är så jävla tid. Nej. Genom Jane. Det är så min gurra. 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 Ja, det här ska bli roligt. Du. Nu ska vi upp till bevis igen. Ja, Einar. Han förövarkaptenen. Einar förövarkaptenen. Ja. Bort till hopp. Men det ska jag få... Det är inga bär. Det är så svårt. Yeah.
Hälsning. Yeah.